nummer 9, Too Late for Love med Freddy. Hey, how you been? I wonder, do you ever think of me? Say, am I wrong to wonder if it could be you and me? Is it too late for love? Is it too late for love? I wanna know, is it too late for love? I can take no more. Is it? I could be the sun that lights your dark. Maybe I will light your world with just one spark. I can make it burn for you and me. Fullkomlig med Too Late for Love. Christer, vad säger du? Ja, det här är väl en av årets mest exponerade låtar. Och att ge sig på den, det är ju modigt. Och det är kanske dumdristigt. Men jag tror faktiskt att modet tog över. Jag tror faktiskt att du klarar det här riktigt bra. Jag lyssnar på publiken och känner att... Ja, okej. Okay. Tack. Freddy, du är inte dålig. Nu får du ta sluta nyper i näsan snart. Nej, det ska jag inte göra, för det är dumt. Men du är helt fantastisk. Du går ut och levererar och slutar och tvivla på dig själv. Nu får du lägga av. Så är det. Det är medfött. Medfött. Jag tror Moa är svinnöjd. Jag känner det på mig. Sen är, det här var jättebra sjunget. Sen är du som bäst när du sjunger soulfunk. Men inte många soulfunk-låtar i Mello. Det är det inte, Christer. Men du är... Alltså, men vänta nu. Ja. Han är så jävla på gång. They ain't seen nothing yet. Alltså, kommer ja, att vara mer... det här, skillnaden mellan dig och John Lundvik är ju, förutom klang, det är att John är ju en elitidrottare. Och när han springer, då finns det inget annat än att springa så in i helvete. Det är det du måste lära dig. Det smiskar lite dig. Ja, lite grann. Tack i alla fall.